Februari månad är inte bara en återkomst i handbollsligan utan det är även vi ställer upp i handbollsligan och SHE. Och då undrar vi såklart, vad är vi ställer upp? Jag tar ett snack med Johan Palm som är en av ambassadörerna i Eskilstuna GUIF för att reda ut de begreppen. Och den här loggan har ni säkert sett. Vad säger du, Johan? Vi ställer upp ett fantastiskt projekt som handlar mycket om samhällsbyggnaden, om att inkludera barn i vår fina sport, handboll. Så det är fantastiskt. Ett samhällsansvar, vad betyder det lite mer konkret? Ja, att GUIF som förening går in och försöker utbilda, är kanske fel ord, men engagera ungdomar och barn att komma till handbollen och lära sig de sakerna som man alla lär sig, som gemenskap och att arbeta i grupp och hur man är med sina medmänniskor. Integration och folkhälsa? Ja, det skulle jag säga. Absolut. Absolut. Det låter ju väldigt, väldigt bra. Har du några fler exempel på vad ni som inom Eskilstuna GUIF kan göra? Jag vet nu att GUIF med Moa Hjalmarsson håller Rosa Bandet-kampanjen. När hon står upp för bröstcancer just nu. Så det är ett fantastiskt initiativ från henne och från klubbens sida. Det går inte att missa hennes bil i Eskilstuna i alla fall. Nej, den är nästan självlysande faktiskt. Det är den. Varför är det då så viktigt att Eskilstuna GUIF ställer upp i Vi ställer upp? Ja, Eskilstuna och GUIF har en fantastisk historia i över 100 år. Som att när man nu som Eskilstuna stad har gett så mycket till GUIF så är det dags för GUIF att ge lite tillbaka också. Så att kunna ge tillbaka det som en del av föreningen är stort, helt klart. Och Vi ställer upp är ju inte bara Vi ställer upp, utan det handlar ju också om fair play. Och vad betyder det tillsammans för dig? För mig handlar det väl mest om att vara en god kamrat både på och utanför planen. Att man, när matchen är klar så är alla kompisar och man tar hand varandra och man uppvisar en god kamratanda som andra kan leva upp till också när man ser och spelar. Det är lite fantastiskt och unikt med handbollen, för att när det är match då smäller man på varandra, men efteråt då är man kompisar igen. Ja, men vi har inga miljoner villor att gå tillbaka till liksom, så vi kan inte leva på att så många tycker om oss så att man kan gå runt och bete sig som ett svin efterplan liksom. Det kan man kanske i fotbollen, jag vet inte. Jag har inte riktigt träffat så många som tjänar så mycket där, men jag kan tänka mig att de alla inte är toppen, men vissa är säkert det. Eskilstuna GUIF har ju valt att satsa på Hand the Ball. Berätta lite grann om vad det är. Det är när vi då som förening går ut och visar upp handboll via det här projektet då. Som Svenska Handbollsförbundet har. Ja, absolut. Och där vi då går ut till skolor och fritidsgårdar och visar upp handbollen och lär barnen ha lite kul med handboll som man på vilket annat sätt hade kunnat ha med en fotboll på en fritidsgård. Melke Norman, Moa Hjalmarsson och du, Johan Palm, är ambassadörerna för Eskilstuna GUIF. Och vad är det som gjorde att du ställde upp som ambassadör? Nej, men det är väl att visa upp sig som klubbens utåt, att visa att vi verkligen ställer upp för den här gemenskapen och integrationen och samhällstjänsten som man faktiskt vill göra. Och att ha det ansvaret, det är något man ska vara stolt över, tycker jag. Och Vi ställer upp matchen för Eskilstunas GUIFs del här i Stiga Sports Arena. Det är onsdag den 16 februari då Eskilstuna GUIF möter Ystad IF. Och då får vi bland annat se just det här Hand the Ball i halvtid. Så att det ska bli spännande, eller hur, Johan? Det ska bli jättespännande. Förhoppningsvis är jag i omklädningsrummet då, men det ska bli spännande likväl.